trappan här nu då. Står jag på the correct place. Hallå där och välkomna till denna lite annorlunda stream. Och det är ju dags för KFK att visa upp bidragen från vårt 30:e tema. Men tyvärr så har alltså livestreamen, vi fick inte, det gick inte. Varken YouTube eller Facebook tillät så här mycket. Så vi spelade in skiten istället. Så att ja, här är vi nu alltså. Och som sagt, det är det 30:e temat på KFK. Jag tycker det är värt en liten applåd, eller hur? Så att, och vi tackar er, våra kära tittare och ni som lämnar in filmer, ni som stöttar oss. Skitkul, vi älskar er. Och jag tycker bara, stort jävla tack till er helt enkelt. Vi går vidare till filmer. Det är ju tema snusk alltså. Det är därför jag är klädd så här. Jag tycker det var lite varmt också, så det passar ju. Men tematiskt korrekt. Så, nu är det alltså som sagt dags för filmer. Jag hoppas att ni har era kortfilmer. Nej, inte kortfilmer, vi har kortfilmerna. Jag hoppas att ni har era kakor och er kaffe. För nu kommer vi köra igång film nummer ett, alltså våran film. Då ni får se ännu mer av mig. Du, jag har jävligt mycket träningsverk idag alltså. Men det är ju så, när man kommer man bara igång liksom, då släpper det också. Visst? Jo, jag känner att jag har för övrigt en fantastisk jävla rövdag idag alltså. Kommer bli skönt att få in lite extra pump här nu. Ja, visst. Du, skulle jag kunna få lite hjälp med det här? Det är så svårt att nå. Ja, självklart. Jag var ju med i produktionen av den här Stable Boys 4, Shy Mike. Och då var jag tvungen att färga mitt pubis. Har du gjort det någon gång? Nej. Det är så jävla sjukt. Jo, nej, jag förstår, det är fan inte lätt alltid. Jag var som tvungen att göra 6 tarmsköljningar förra veckan med någon produktion med lavemangporr. Tydliga folk som går igång på det. Alltså, ibland tänker jag så här, vad fan är det vi håller på med egentligen? Men det är bra betalt alltså, det är det ju verkligen. Ja, enda som tråkigt är ju att man får ju som ingen credit. Alla tror ju att det är Daniels röv de ser där i bild och inte min. Eller va? Får du betalt? Ja, röv nummer 3. Yes. Ja, nu kör vi. Tack för rakningen. Wow, va? Vilken film, vilket mästerverk. Ännu en gång, jag tror att vi har en liten trend här nu alltså. Det här är väl typ tredje filmen på raken då någon av oss är helt näck. Varför? Ja, psykologiska svårigheter, barntrauma, vem vet. Men, idag har vi en liten special appearance. Vi har nämligen fått en sponsor idag. Helt sjukt, och så kan vi inte streama den. Så det är ju väldigt trist. Men vi kommer i alla fall köra en liten kort reklamfilm här alltså, tills på bara en liten minut sådär, sen återgår vi till vår regular schedule programming. Så här kommer sponsorreklamfilmen. Bist du ein Slaschentaschen? Anrufen. Wir haben das gesvaren. Mit die fantastische Mirakelformula gegen sie ein Elefantschnabel. In unter 15 Minuten.
Und if das war nicht lustig? Ein mehr und ein mehr und ein mehr. Schnabelstropf für die kleine Mann. Wow. Ja, tack så mycket Schnabelstropf för sponsring. Fantastiskt fint att se er. Vi hoppas att ni även är med oss nästa månad och temat inte är snusk. Vi har också, som vanlig ordning här då, snabb agenda alltså. Det är en film till nu bara. Och sen får ni gå ut igen i sommarvärmen om ni inte redan sitter där ute och tittar på oss. Vem vet. Så vi kommer ju köra här då. Det är last film. Och det heter så mycket som... Har du ett namn på den, Filip? Det är en film från Hampus Hammarberg. Ja, pizza, ja. En helt vanligt pizzabud. Ett helt vanligt pizzabud. Men jag kan berätta för er att titeln är missledande. Ty det är inte alls helt vanligt. Hej, det var en pizza med extra mycket korv. Jajamän, kom in! Vill du se pizzan? Ja, sluta tisa. Fram med den bara. Ja, men det blir 70 kronor för den då, tack. Ja, men det låter ganska rättvist. Tack så mycket. Ja, men nu då drar jag. Ja, men kul att hon får göra lite super pizza så. Hej, det var en pizza med extra mycket korv. Oj, oj, oj. Stort tack till Hampus Hammarberg, Pedro, Jonathan Nilsson. Vad fan heter Pedro i efternamn? Det här måste vi ju nästan, det här måste vi kunna. Victor Pedro heter han ju för fan. Stort tack till Victor Pedro, Hampus Hammarberg, Jonathan Nilsson. Fantastisk insats, fantastisk film. Väldigt kul att se några som också gillar det här med snusk. Som man inte behöver känna sig ensam. Ja, vårt kära viewership, finns det bra som ord på det på svenska? Vårt kära tittare får duga. Det var liksom allt vi hade för idag. Det blev lite galet, ingen stream. Vi blev ju flaggade, satt på YouTube och sen fick vi inte upp någon Facebook-stream. Så det blev lite tokigt. Vi ber om ursäkt för det. Men förhoppningsvis så behöver vi kanske inte göra det här igen. Utan nästa gång när vi är tillbaka så är vi tillbaka i full fysisk form. Nere på klossen kanske. Vi får se. Någonstans. Nej, förhoppningsvis. Jag tänker mig att det kanske lutar mot september. Då vi kommer ha nästa filmvisning. Och i augusti. Inte riktigt helt klart när. Kommer vi släppa ett nytt tema. Jag hoppas att ni är taggade på det. Och att vi faktiskt kan återgå till någonting. Som liknar det normala. Men ingenting är någonsin normalt i kortfilmskartellen. Återigen. Tack så mycket till er för er film och tack för oss. Trevlig sommar. Ta hand om er nu. Dansa, bada, skratta. Var glada. Njut bara liksom. Det ska jag göra i alla fall.